Only you can prevent forest fires. Hallå där ute i YouTube. Det görs mig glad och sur för att jag kan vara glad och sur. Välkomna till ännu ett avsnitt av min vlogg. Haha. Vloggen jag spelade in igår och laddade upp idag, den var väldigt tung inom ämnet Pokémon. Så ja, idag pratar vi inte mer om det för det var väldigt tungt belastat med det igår. Men det var ju så mycket roliga nyheter och sånt. Har jag? Har det hänt något sen senaste gången? Nej, för jag spelade bokstavligt talat in den vloggen igår så det har ju inte hunnit hända särskilt mycket om man säger så. Jag klippte lite gräs liksom, hallå, woo. Men den 29 augusti så firade jag ett år på YouTube. Glömde bort att göra en video den dagen. Men jag trodde att jag skulle göra en video om det den här veckan. Men så blev det inte, tyvärr. Så den videon kommer väl nästa vecka istället. Lite så här försenat och sånt, men ja, det får väl gå. Och då kommer jag helt enkelt gå över liksom vad jag har gjort bra, vad jag har gjort dåligt. Vilka serier jag har gjort på min kanal och så vidare. Och så kanske prata lite om framtida grejer och sånt. Så det kan ni se fram emot om ni vill. Och hilsefir. Men imorgon fredag så ska jag till arbetsförmedlingen på riktigt. Och då ska jag få information om ungdomsgaranti. Jag vet inte när jag kommer få första omgången pingar. Om det blir den här månaden eller nästa, det får vi se. Alltså jag hoppas ju att det blir den här månaden, men det är inte helt säkert. Säkert! Så det kanske blir nästa månad. Behu. För om jag får det den här månaden hade det varit helt underbart. Aj, det kliar. Ja, ja. När jag var på GKs förra helgen så köpte jag två spel. Ganska gamla från början av Nintendo DS liv och de spelen var New Super Mario Brothers och Mario Kart DS. Tror det eller ej, men jag har inte ägt fysiska kopior av de spelen innan. Visst låter det otroligt, men nu har jag dem och de är precis lika roliga som jag minns dem. Problemet nu för tiden, eller just nu, det är att jag ser fram emot Pokémon X och Pokémon Y så mycket. Så att helt plötsligt framstår alla spel som tråkiga för mig. Jag, så mycket ser jag fram emot det. Sen när jag väl har spelat igenom det så kommer alla spel återgå till sin normala rolighetsstatus. Men just nu är det så här, vad ska jag spela? Alltså jag är inte sugen på att spela någonting just nu för jag ser fram emot det där andra spelet. Så nu... Game i Halmstad alltså. Jag hatar att vara den personen som säger till någon om de har fel. Liksom jag vet inte, det känns så jobbigt. Men jag var tvungen att säga till en gameanställd att ni har skrivit fel. De har skrivit att Pokémon X Pokémon Y släpps den 13 och det är på en söndag. Nej, den släpps överallt i världen den 12. Så jag var tvungen att säga till och han bara, ho, då har vi nog skrivit fel. Och jag kunde riktigt känna och han bara... inomboots. Ja, så kan det gå ibland. Men man vill ju inte att folk ska bli lurade till att tro att det släpps söndagen den 13 liksom. För det är ju inte så mycket öppet på söndagar om man säger så. Min arm. Min arma arm. Oh, den är inte bra den. Oh. Så nu märker jag lite trött också. Jag vet inte varför jag bara är det. Oh. Just nu håller jag på att kolla igenom alla
Harry Potter-filmerna. Jag vet inte, jag blir helt plötsligt sugen på att göra det. Och ni kan se alla Harry Potter-filmerna på swefilmer.com, tror jag då. Antingen swefilmer.se eller swefilmer.com. Yeah. Och jag uttalar exakt som det stavs. Swefilmer. Alltså S-W-E filmer. Någonting, vad det nu var. Det enda problemet är att den fjärde filmen, Harry Potter and the Goblet of Fire, tyvärr har de den bara på svenska. Och man vill inte se det på svenska för att de ses, det blir så fånigt och barnsligt när man har det på svenska. Det hatar jag. Jag hatar att alla svenska röstskådespelare gör så att allting låter barnsligt och fånigt. Jag fattar inte varför det blir så, det bara blir så liksom. Det är väl för att alla svenska röstskådespelare är så vana vid att göra serier på typ Disney Channel, Nickelodeon och sånt. Men det blir typ allt så här. Vad ska man säga? Alla tjejer i tecknade serier låter nästan som värsta Stockholmsfjortisarna. Alltså verkligen tillgjort. Extremt. Och sen alla killar låter något. Jag vet inte. De har nog inget särskilt så dialektalt. Men de låter också jättejobbiga och barnsliga. Så om ni ska se filmer som från början är på engelska, se dem på engelska då. Likadant med tv-spel, spelar det på engelska för att svenska röster är helt värdelöst. Ja, och det tycker jag är mest lustigt. Det är att man bara hör en skåning typ en eller två gånger under alla serier i princip. Nej, ska man bli röstskådespelare måste man vara en stockholmare med jättejobbig dialekt. Alltså verkligen inte bara att det är stockholmsdialekt utan det ska vara överdriven stockholmsdialekt också. Missa inte Teen Wolf. Alltså ni hör ju själva. Teen Beach Movie. Alltså jag har sett på en annons på YouTube som startar innan ett videoklipp startar. Där gör de reklam för en ny film som kommer på Disney Channel och så. Den heter visst Teen Beach Movie. Och jag tittar på den. Och det var inte bara det att det var svenska röster i den annonsen som gjorde att jag höll på att kräkas utan... Alltså skojade med mig. Alltså när jag såg det jag bara... Disney Channel, why you do this? Det var ännu en sån här jävla stereotyp tonårsfilm. För helvete. Och den heter Teen Beach Movie. Och vet ni vilka sorts människor det är med där? Självklart är det ju surfer. Men bikers. Ja, för jag tror också att bikers spenderar sina dagar nere på stranden. Nej, jag minns på min tid då alla barnkanaler var bra och sände bra program. Inte de här jävla stereotypa tonårsserierna som alltid är nu. De tror att de är roliga men det är bara jobbigt att lyssna på. Nej, på min tid var det andra bullar. Då jävlar var det Timon och Pumba, Räddningspatrullen, DuckTales... Säkert något mer som jag inte kommer på just nu. Och de där otecknade komediserierna var faktiskt roliga. Det var liksom Tummen mitt i handen, Zack och Codys ljuva hotellliv. Alltså visst röst de de svenska rösterna var extremt jobbiga. Men man kunde ändå titta på det för att humorn var bra liksom. Nu känns det bara som att hopp, det var ju kul förut. Nej, när det gäller tecknade serier så är jag nog faktiskt
motvilligt måste erkänna, en nostalgiafäg. Men av bra anledning också, för det känns som att det inte finns några bra tecknade serier längre. Visst, anime-serier är fortfarande bra, för de är ju nästan vuxentecknat från början, men nej, vanliga amerikanska Disney-tecknade saker, de är värdelösa nu för tiden. Au. Jag sitter hellre och tittar på en timme av Game Grumps Animated än vad jag tittar på ett avsnitt av en nutida tecknad serie. Så illa är det. Ah. Flugjävel. Nej. Titta på tiden. Nej, nej, nej. Nu får det bli gräsklippning. Tack så hjärtligt mycket för att ni tittar på, det här avsnittet av min vlogg. Vi ses nästa gång. Det här är Glad och Sur som säger hej då. Bye.